Vihara nesta, riohar. Nu ska vi faktorisera den. Så vi måste titta först vad är gemensam faktor. Så har vi 6a. Jag gör så här så att ni ni följer vad jag gör. Så 6a är ju 3 multiplicerat med 2 multiplicerat med a. 15b är ju 3 multiplicerat med, jag skulle kunna ha gjort så också, 5 multiplicerat med b. Så gemensam faktor är 3. Och den trean går utanför parentesen. Så. Och den som är kvar, jag ska ringa in de som är kvar, 2a och 5b. Så har vi 2a först och sen 5b. Så ser ni att i mitten är ju plus, så det är fortfarande plus. Okej? Okay? Vi tar på b. 8ab plus 4a. Så har vi 4 multiplicera med 2, multiplicera med a, multiplicera med b. Här är det 4 multiplicera med a. Så gemensam faktor, jag ska ringa in 4 och a. Så den är utanför parentes. Där. Den som är kvar, i det första är ju 2b. Skriver jag 2b här. Och sen säger eleverna, men det finns inget mer kvar. Jag kommer ihåg hela tiden att man kan multiplicera hela tiden med 1. Så den som är kvar där är 1. Så plus. Meningen är att när ni skulle multiplicera in, till exempel jag ska multiplicera en 4a med 2b, så får jag 8ab. Och sen 4a med 1, då får jag 4a. Det är meningen med den. Samma här också. 6a och sen 15b. Okej, ska vi fortsätta? C. Så har vi 6xy. Addera med. Subtrahera med denna gången. 9x upphöjt till 2. Så har jag 3. Multiplicera med 2. Multiplicera med x. Multiplicera med y. Så har jag 3. Multiplicera med 3. Multiplicera med x. Multiplicera med x. De där är mina faktorer. Okej? Så gemensam faktor är 3. Ser vi båda. Sen har vi också x där. Så vår gemensam faktor är 3x. Och sen parentes. Och den som är kvar. Har vi 2i. Och sen den som är kvar här. Är 3x. Och den som är i mitten. Är minus 3.